Jag börjar med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut, så jag inte glömmer det på slutet. Världen idag är väldigt brutal. Och istället för att se hur vi kan bidra till en tryggare tillvaro i Sverige och i Haninge, så skapar vi bland annat genom brevlådekampanjer ytterligare ohållbara situationer. Att starta ett sitt liv i Haninge i en ovälkommen och vara ovälkommen är en usel utgångspunkt. De nyanlända som kommer till Haninge har hopp och förväntningar om fred, trygghet och att starta om och bygga ett nytt liv. De kommer ifrån krig och oro, har flytt till något som ska ge framtidstro och gemenskap. Då går det inte att bortse från att de kampanjer som genomförts ger upphov till frågor hur det kommer att bli, och den bild som kampanjerna visar på skapar otrygghet, misstänksamhet och rädsla. Självklart påverkar det grannarna till de nya boendena. Kampanjerna har varit och är kontraproduktiva. Det är den första uppgift att vara uppmärksam och ge stöd och relevant information, och det har planerats. Det var den här kampanjen som liksom kom i förtid. Vi måste gemensamt starta den integrationsprocess som leder till trygghet och gemenskap. Och att inte se att det nyanländas som ett hot för vår invanda trygghet. Jag vet att många deltar i integrationsprocesserna här i kommunen, föreningar och enskilda, och hjälper nyanlända att återfå meningen med livet. En av våra stora utmaningar är att koncentrera oss på möjligheterna och se framtiden. Tidplanen för det här är ju inte optimal, men det finns ju faktiskt många tillfällen i vårt vanliga liv där vi inte alltid råder över när omständigheterna kräver att du och jag och alla andra behöver tänka till och tänka om. I det här fallet handlar det om krig och oro. Om du tänker till, händer det oavbrutet i privatlivet, arbetslivet och samhällslivet. Att inte kunna ställa om och utgå från en situation som vi ställs inför är ett rigitt och föråldrat sätt att se på vår tillvaro när många saker händer så snabbt. Det är klart att vi klarar detta om vi vill, och vi kan visa mänsklighet och tilltro till medmänniskorna och inte skapa misstro, oro och rädsla. Tack för mig.